Bøyk ned, bøyk ned i det himmelske. Bøyk ned, bøyk ned på jorden. La hjertet tømmes for all stolthet. Løft blikket mot den høyeste. Ja, da blir det ikke sang i hvert fall. Hjertelig takk skal du ha, Lise. Hun sang for dere, og hun sang for mannen hennes, Kjetil. De er ledere på Østerbo Evangeliesenter og gjør en stor, flott tjeneste her på stedet. Ja, her er det mange flotte mennesker. Og så har jeg gjort avtale med to av de i kveld. Og nå gjør vi litt annerledes enn det vi har gjort tidligere. Det er som regel kvinnene først, men nå får vi en mann først, hvis det er greit for dere kvinner. Frank, kom her. Skal du få låne mikrofonen av meg, Franco? Frank, jeg kommer fra Skien, og ja, jeg kan begynne med at jeg begynte egentlig min vandring med Jesus for over 40 år siden. Jeg ble frelst ned i Tarosdal, og så gikk det veldig bra noen år med utdannelse og gifta seg og barn og greier og alt sånt. Men det ble tider, så vi måtte være obs på, som han sa i forrige møte her, med at den blir sløv, den slutter å gå på møter og greier og sånn. Og så når det gikk i støkker med ekteskap og sånt, så havna jeg tilbake. Jeg hadde jo da i fortid også så ungdomskriminell og vokste opp på guttehjem og greier og guttehjem og fengsler. Men jeg havna tilbake med narkotikaen og levde 25 år med
med nål i armen og det desto mer gull og penger det ble, ja, det desto mer tomt ble livet. Og etter sjette gangen så jeg skjøt på med hjertestans med 7 ganger dårlig dose. Så da døde jeg på ordentlig, men jeg er sikker på at det var Jesus som holdt tak i meg. Og dro meg tilbake. Og jeg ble holdt kunstig i livet, så etter 3 dager så våkna jeg midt på natta. Og så svært lysskinn. Og da hadde vel en engel på besøk eller noe. Og så hadde det vært Jesus som hadde holdt meg tilbake igjen. Og da ba jeg om å komme tilbake igjen. Og ba frelsesbønn på nytt igjen. Men jeg fikk vite at han hadde aldri sleppt taket med. For han hadde oppgaver for meg. Så etter å be frelsesbønn så la jeg meg litt parade og lurte på om det var over og ut med det. Nei, hvis jeg ville gi meg 100% over, så skulle jeg få mange gode år i tillegg. Og nå er det 2 år siden, og da sier jeg ble skrivet av sykehuset, og det første halvåret, da sleit jeg virkelig, for da hadde jeg troa. Jeg sprang på tabernaklet på Manbar og Betania på søndager og andre møter, men etter et halvt års tid så var det Ole Holmen som var lang nok til å få tak i meg. og fikk meg, og han tok, og først så sov jeg ut en måned på, i Forsgrunn, og så sendte han meg opp til drivhuset til Hugo, og der ble jeg føre. Og jeg visste jo da at jeg skulle på bibelskolen, og jeg følte det var litt bra når jeg liksom fullførte, var ferdig med 1 år der, og nå gleder jeg meg til å begynne på neste år under fisken til Hanne da. For å ha et videre virke derifra. Jeg vil bare lese noe, så var det. Og det var han som ga noen til å være apostler, noen til profeter, noen til evangelister, noen til hyrder og lærere, for å utruste de hellige til tjeneste på Kristi kropp, så Kristi kropp kunne bygges fram, inntil vi altså fram i enheten, i troen på Guds sønn, i kjennskap til han, og blir det modne menneske som er fullvoksent og har hele Kristi fylde. Ja. Ok. Takk. Hjertelig takk, Frank. Du så kanskje at Frank var en voksen mann, men i sin beste alder. Da det en stor glede å ønske deg, Irene. Fram og skal du. Ja, hei. Jeg heter Irene. Jeg ble spurt om å vitne her for 1 uke siden, og jeg har gått på medarbeiderlinje, og vi har reist litt rundt og vitnet, og det er ofte gøy, og av og til er jeg litt nervøs, men denne gangen så kjente jeg hvordan i all verden skal jeg klare å uttrykke takknemligheten jeg har til Jesus. Det finnes ikke ord, det er helt umulig å uttrykke, men jeg kan fortelle litt hvordan han har møtt meg. For litt over 2 år siden så fikk jeg en telefon fra en pastor som jeg hadde møtt noen ganger. Jeg hadde vært i menigheten hennes noen ganger, rusa, og jeg hadde vært hjemme hos henne og drukket kaffe. Hun ringte til meg og spurte hvordan jeg hadde det, og da sa jeg at jeg har det ikke bra. Jeg hadde bestemt meg for å ta livet av meg, så jeg ventet egentlig på en anledning, og ja, skulle finne litt mot.
Så spurte om jeg ville komme til henne på en samtale, og det gjorde jeg. Jeg hadde blitt frelst 9 måneder i forveien, og jeg hadde spurt Gud om å få bli kjent med Jesus. Men så glemte jeg egentlig ut at jeg spurte om det, bare alt gikk i... Alt var russ. Men når jeg kom til henne, så spurte hun, hvordan har du det? Så sier jeg at jeg har det ikke bra. Hvis det ikke skjer en forandring nå, så dør jeg. Det var bare en visshet. Jeg hadde hjertet at nå er det snart over. Men hun hadde ringt litt rundt, og hun hadde snakket med evangeliesenteret. Og hun spurte, er du villig til å legge deg inn på evangeliesenteret? Hun ringte. Det var på en torsdag, og de sa at jeg kunne komme inn på tirsdagen. Uten dekning. Jeg kunne bare pakke saken og komme. Så vi ble enige om at de skulle hjelpe meg. Jeg klarte ingenting selv, jeg var helt utslitt. Så vi ble enige om at de skulle hjelpe meg å pakke ut av leiligheten. De skulle kjøpe flybillett til meg. Bare Gud, han ordnet alt igjennom dem. Det var bare helt fantastisk. Så ble vi enige om at vi skulle møtes en gang hver dag, sånn at jeg ikke plutselig bare forsvant til en eller annen by, eller sånn som man gjør i rusen. En dag da kom hun ned til meg med boller og brus og røyk og bare ba for meg og velsignet meg. Og neste dag da skulle vi være med henne til en gammel dame, over 90 år, på nattverd. Jeg visste ikke hva nattverd var, men jeg kjente jo at det var noe... Jeg kjente en sånn respekt for det likevel. Så kom jeg til henne, hun gamle dame, og jeg var helt svart i øynene. Jeg hadde proppfull av amfetamin, og jeg var innhulet, og det var veldig tydelig at jeg var ruset, og at jeg var preget av et liv i rus. Så når jeg kom inn der, egentlig, så burde jeg ikke ha kjent noen følelser, men jeg kjente skam, og jeg kjente skyld, og jeg tenkte, hva gjør jeg inn i leiligheten hennes? Her skal hun ha nattverd, og så står jeg her, og så skittner til det hele. Og jeg stilte meg inn imot døra, og jeg ville bare vekk derifra, og hjertet hamret, og jeg svettet. Hun kom gående imot meg på gåstol, og hun kikket meg i øynene hele veien bort, og så ser hun meg dypt inn i øynene, så sier hun, er du nyfrelst? Og det var det hun så, at jeg var nyfrelst. Og det bare ble møtt med Guds nåde, og jeg forstod ikke så mye av det da, men det virkelig gjorde noe med hjertet mitt. Og 2 dager etterpå så satt jeg på flyet til evangeliesenteret, da hadde jeg kastet telefonen, jeg hadde kvittet meg med alt av det gamle livet, jeg var vettskremt, men jeg kom til Fjordtun, og jeg kom til Fjordtun som jeg var vel rundt 30 eller der omkring, kanskje litt over 31, jeg vet ikke, voksen nok til at jeg burde hatt med meg rene klær. Men alle klærne mine var skittne, jeg hadde bare pakket i hui og hast. Og jeg våkna dagen etterpå, og da fikk jeg levert tilbake klærne mine. De hadde sjekket dem for om det var stoff der, og da fikk jeg levert tilbake klærne og nyvaska. Uten noen fordømmelse, uten noe. Det var, jeg hadde så mye skam i meg og så mye skyldfølelse, men jeg ble bare møtt med godhet. Sånne små ting som bare gjorde noe med hjertet mitt. Så kom jeg til Varna, og når jeg kom til Varna, da fikk jeg høre at jeg så ut som et sånn skremt og skadet dyr. Jeg var bare totalt ødelagt. Jeg hadde ødelagt meg selv, og jeg hadde lagt andre for å ødelegge meg, og et liv i rusen, det er ganske hardt, og du møter ikke mye kjærlighet. Men der ble jeg møtt med den samme kjærligheten og den samme omsorgen. Jeg fikk se evangeliet i kraft. Det var ikke liksom en haug med bibelord som forandret meg til å begynne med. Det var bare det at jeg ble møtt med godhet og ingen fordømmelse. Og alle gjorde litt. Gud, han virket gjennom alle. Og så begynte jeg på bibelskolen og gikk et år på medarbeiderlinje. Og nå har jeg vært rusfri i 2 år og 3 måneder. Og ja... Det er bare Gud som kan gjøre det. Jeg har jo snakket med folk, jeg har jo gamle venner som legger seg inn og ut av institusjoner, og det er bare de får det ikke til. Men jeg kjenner at jeg kan med frimodighet si at jeg er løst ifra rusen, jeg er løst ifra det gamle livet. Det er ingenting med det gamle livet som frister. Jeg kommer aldri til å gå tilbake. Jeg kjenner bare en glede, jeg kjenner fred, jeg kjenner... Selvfølgelig følelsene kan svinge opp og ned, men jeg bare kjenner at jeg har et liv. Endelig har jeg et liv på innsiden. Nå jobber jeg på Fjordtun på inntaket, og jeg bare kjenner at jeg har overflod til å gi til andre mennesker. Bare liksom på 2 år så kan du plutselig hjelpe andre mennesker. Ikke bare er du rusfri, men du har kjærlighet til overs. Og uansett hvem som kommer inn, så jeg bare kjenner en sånn, og det er ikke meg, jeg bare kjenner at hjertet mitt nesten eksploderer av kjærlighet og omsorg. Guds kjærlighet og omsorg for deg som kommer inn, og da tenker jeg, da elsker du meg akkurat like høyt.
Og jeg vet at det ingenting som umulig. Uansett hva du kom inn med, hva bagasje du kom inn med, så det, jeg bare vet det, for jeg har vært så ødelagt så langt nede selv. Jeg bare vet at ingen tilfeller umulige. Jeg bare vet at hvis de gir livet sitt til Jesus, og hvis de velger å gå på hans vei, så kan du bare bli 100% løst. Så bare tusen takk til Jesus og til Evangeliesenteret, og til han og til Hugo, og til, som jobber, til alle som jobber på Evangeliesenteret. Amen. Fantastisk. Rett og slett fantastisk. Det går an å bli frelst. Og så skjer total forvandling. Vi må vel synge. Ole Petter og musikken og koret. La oss stemme igjen skikkelig sang her nå. Ja, skjønne morgen, når den freste skal øya løftes på sky. Gud I evig, jeg skal oss bevare I sanne liv. Og ja, for vi reiser hjem til Jesus, ja, vi. Og reiser hjem, og Jeg husker så godt. Jeg husker så godt første gangen jeg sto på sykehuset med et nyfødt barn I hånden. Jeg ga et løfte. Jeg skal være der.
når du tar det første skrittet. Jeg skal være der. Når du begynner å sykle, jeg skal være der. Når du blir møkkete på klærna, jeg skal være der. Fordi du er mitt barn. Det var mitt barn. Jeg vil si til deg her i kveld, takk Gud for at det finnes politikere som kjemper for andres barn. For jeg har sett dem. Jeg har sett dem. Gråtende fedre som løper, som går og strigråter i horestrøk i Oslo for å finne sin prostituerte datter. Jeg har sett dem. Mødre som kjører fra andre siden av Norge og går dag og natt i Oslo for å finne sitt barn. Ikke fordi at barna gjør det rette eller det riktige, men fordi de ønsker å være der. La meg få dele en veldig kort historie fra en helt normal hverdag. Og historien er slett ikke uvanlig. To tårevåte øyne stirret på meg. Og jeg hørte en gråtkvalt stemme si: han er en fin gutt. Han er egentlig ingen tyv. Han er ingen rusmisbruker. Egentlig han har en god oppvekst, en god barndom. Jeg elsker han. Han er gutten min. En sprukken røst fra en fortvilt mor som sto på utsiden av Evangeliesenterets kontaktsenter, som spurte meg: hva trenger du? Hva trenger du for å hjelpe min gutt? Vel viten om at denne gutten hadde et avslag, at ingen ville betale for han. Vel vitende om det, så hørte jeg meg selv si: det eneste jeg trenger, det er gutten din. Den kvelden så kjørte vi ned til Brubakken Evangeliesenter med en gutt, og jeg ba til Gud i himmelen: la han ikke dø før vi kommer ned. I dag har det gått 2,5 år. Han er gift. Han har jobb. Han har fått barn. Han betaler skatt. Og han lever med Jesus og er rusfri. Jeg vet hva det vil si når man mister noen av sine nærmeste. I denne salen her, akkurat nå, sitter min mor. For 17 år siden så fant jeg hennes barn på kjøkkenet, min bror. Han lå med en heroinsprøyt i handa. Jeg tok tak i ham, og jeg klemte ham. Jeg begynte å dra rundt på han i huset, og jeg ropte: Lasse, jeg skal hjelpe deg. Men jeg kunne ikke hjelpe. For han var blå. Han var kald. Han var stiv. Han var død. I kveld så vil jeg ikke be om en kollekt. Jeg vil be om et offer. Vær med oss i kveld, så vi fortsatt kan stå i Oslo og si til de som ikke får garanti,
til de som i andre byer. Det eneste vi trenger gutten din. Det jenta di. Vilken glädje att få vara här tillsammans med er ikväll. Jag tycker om ni brukar säga att om oss svenskar, jag tycker om det mer och mer. Söta bror. Du vet, man börjar bli lite äldre. Det är inte så ofta någon kallar den för söt längre. Men här i Norge får man höra söta bror. Halleluja. Underbart. Tack Jesus. Vilken kväll. Vilken kväll. Det var så härligt att höra de här fina politikerna här. Jag känner ju inte dem. Det de sa var ju väldigt bra. Men man känner också någonting, att det är någonting som Herren gör. Och han gör någonting i ett möte som det här. Därför att själva mötet representerar någonting. Det är därför vi talar om gudstjänst. Va? Vi gör tjänst inför Gud. Och i den där gudstjänsten så får Gud möjlighet att komma med sin närvaro. Det är den vi känner nu. Herrens närvaro är här ikväll. Halleluja. Jag tror att Gud vill bara röra och hela och upprätta det som han är så bra på att göra. Och ikväll så vill jag predika för dig en lång predikan. Nej, jag lovar, jag ska inte. Jag är ingen politiker. Nej, jag ska försöka hålla mig fokuserad. Men jag har ett ord ikväll som jag gärna vill dela med dig. Och jag har levt väldigt länge, och kanske hela mitt liv egentligen, med tanken på, sitter du där och spelar? Vad fint. Tack ska du ha. Jag behöver det sen, så vila lite, drick lite kaffe. Och älskade bror, så sliter jag inte ut dig. Egentligen hela mitt liv har jag varit fascinerad av en sak. Jag var fascinerad av många saker, men jag var fascinerad av hantverkare. Jag tycker det är så speciellt med hantverkare. Människor, män och kvinnor
som är skickliga på att utföra ett hantverk, en jobb. Att kunna skapa någonting, att kunna restaurera saker och ting. Och det där har följt mig genom livet. Jag har alltid varit intresserad av det och så vidare. Jag kan ju inte påstå att jag är hantverkare i något annat än det jag håller på med just nu. Det är mitt hantverk. Men just det här fascinationen över människor som har förmågan, va? Som kan göra någonting med sina händer och som är skickliga. Som får svåra saker att se lätta ut. Har du varit i Sverige, har vi såna här hemmafixarprogram, va? Och och så får du någon briljant idé att du ska också renovera ditt kök, va? Och renovera badrummet och allt det där. För det ser ju så lätt ut på TV, va? Det ser så lätt ut när de som kan gör det, va? Men sen när vi själva börjar, vi amatörer, så inser vi att för att vara en skicklig hantverkare så trängs två ting. Nummer ett, förmågan. Nummer två, rätt verktyg. Det är oftast det som skiljer amatören från proffsen. Det är verktygen. Men du vet att en hantverkare måste ha förmågan, kunskapen, veta hur man gör. Och det där får man inte hur som helst, man måste träna i det. Och sen måste han också ha rätt verktyg när han arbetar. Och ikväll så vill jag tala till dig om Jesus som din hantverkare. Och med det där lilla gensvaret jag fick där så sitter du och mumlar här, va? Jag vill tala till dig om Jesus som hantverkaren. Amen. Därför att han kallas ju för, och vi läser om honom i Bibeln, som snickaren från Nasaret, timmermannen Josefs son. Han var en snickare, den Jesus. Han visste hur man kunde bruka sina händer. Men Jesus, han har specialiserat sig på att reparera människor. Han är skicklig på att reparera människor. Han kan verkligen det. Han är så skicklig så att när han är färdig med sitt jobb så ser det nytt ut. Men hon som har blivit reparerad vet att det där är inte nytt, det är reparerat. Men mästaren har varit framme och han gör ett väldigt bra jobb. Halleluja. Titta på hon som sitter jämte dig där och inse en sak. Den där personen som sitter jämte dig är reparerad. Jag har lärt mig i livet att det finns inga perfekta människor. Det finns inga människor som har allt på plats, va? Jag upptäckte en sak, att alla människor har skador i livet. Alla människor har gått på saker, har liksom trampat in i saker, blivit ödelagda på ett eller annat sätt. Även om det kan se väldigt fint ut på utsidan, det kan se kanske perfekt ut. Och hela samfundet, hela tidsandan lyfter ju fram överflaten, ytan. Det ska se så bra ut. Men både du och jag vet det, att det finns en del saker som tränger reparation. Det finns en del saker som är ödelagda, en del saker som går sönder. Och vi ska titta på hur Jesus ser på människor. Hur Jesus ser på en människa som kanske är bruten, som kanske är i behovet av att få en restaurering. I behovet av att bli reparerad. Vi ska se på det ikväll. Jag ska föra dig till två bibelsammanhang ikväll. Och sen ska vi snickra ut en predikan runt omkring det här. Är du med på det? Amen. Det hade inte spelat någon roll om du är med eller inte, för det kommer i alla fall här. Jag skulle vilja att du följer med mig till Markus 8. Det står så här i vers 22. Och jag vill bara föra det till en sak här. Den här berättelsen handlar om Jesus när han botar en blind man. Och den här mannen får sin syn den där dagen. Och det är lite spektakulärt runt omkring det hela där. Men det ska vi inte gå in på ikväll. Utan när Jesus då har liksom rört vid honom första gången. Han spottar på hans ögon och mannen kommer tillbaka till Jesus. Då har Jesus ett spörsmål. Då säger Jesus så här till mannen som har varit blind. Han säger, ser du någonting? Säger. Och så svarar mannen tillbaka. Ja, jag ser, säger han. Jag ser människor. Och de ser ut som trän. Jag bara säger tack gode Gud att Jesus inte nöjde sig med det, va. Vilken evangelist som helst skulle ha skrivit stora rubriker i sitt nyhetsbrev. Han ser människor som trän. Han ser ju lite i alla fall. Kanon, jättebra. Men Jesus är inte nöjd, därför att Jesus vill inte att han ska se människor så som trän.
Och jag har tänkt mycket på just det där, hur vi ser på människor egentligen. Därför att det är lätt att se på människor utifrån trädtanken. Vad är ett träd för någonting? Ett träd har ju ett värde. Ett träd betyder ju någonting. Du kan hugga ner träd, du kan sälja timmer, du kan bygga hus utav det. Alltså ett träd har ett bruksvärde. Och när människa, eller den mänskliga synen på människovärdet förfaller till ett bruksvärde. Ja visst, då är ju människor värd väldigt mycket så länge man har bruket av dem. Men du förstår, Jesus när han tittar på människa så tänker han inte bruksvärde. Han tänker evighetsvärde. Jesus när han ser på människa så är det inte bara vad han kan få ut av en människa. Vad hon eller han kan prestera med sitt liv. Utan vad den människan har som värde bara i att hon är en människa. Skapad av Gud. Skapad av mästaren själv. Ett värde som inte går att omsätta på något annat sätt. Utan just i detta att det finns ett värde i människa som så att säga Gud har satt på den där människan. De ser ut som trän. Jag tänker på det här i samhället idag. Det är ju ganska vanligt det här egentligen. Hur vi ser på vår omgivning, hur vi ser på människor och så vidare. Och tack och lov att Jesus inte gör på det sättet. Tidsandan är på ett sätt, men Jesus är fortfarande densamme. Halleluja. Jag sa halleluja, det är ett kristet möte där va? Jag är ju mycket i Norge och reser och predikar. Och så har jag lärt mig lite norska så här. Jag kan ju snacka lite norska. Och så ibland så kommer en och annan fram till, faktiskt ikväll också när vi var ute och pratade lite med folk här utanför innan mötet började. Så kom det fram en broder och sa till mig, Stefan, jag sätter som pris på dig. Och det där är lite kul för oss svenskar va? För då tänker jag, har du en prislapp här på mig? Har du satt ett pris på mig? Men eftersom jag vet vad det står för. Jag uppskattar dig. Jag är tacknämlig för det. Man kan lägga många saker där. Jag sätter som pris på dig, Stefan. Och jag tycker det där är väldigt bra. Därför att pris handlar om vad tycker vi att det här är värt? Nu har inte jag varit frimodig nog att fråga. Vad tycker du att jag är värd för priser? Vad har du för pris på mig? Men jag sätter pris på det. Alltså jag värderar dig. Jag tycker du är viktig. Och då är det ju så att vi sätter pris på saker och ting utifrån olika faktorer. Det första vi måste veta om vi ska sätta pris på saker och ting, det är ju hur mycket kostar den här saken. Och det är därför som du och jag som tror på Herren, när vi sätter pris på människor, när vi värderar människor, så måste vi titta på korset. Därför att där ser vi en människas värde. En människa är värd så mycket så att Gudasonen var villig att dö en död för alla människor. Kan du säga amen till detta? Jag sätter som pris på det. Människan är värd någonting. Värd någonting för Gud. Värd så mycket så att Jesus själv var villig att göra det han gjorde. Jag sätter som pris på dig. Jag värderar dig. Det finns en kostnad här som också beskriver hur värdet ser ut. Amen. Det här är väldigt bra därför att vi behöver lära oss detta när vi håller på med nåden. Va? Därför att nåden är ju gratis. Man kan säga ju det som är nåd. Att det kommer till mig gratis. Fritt och för intet kommer det till mig. Jag får det på grund av Guds godhet och kärlek. Det levereras till mig som en gåva. Men kära vän, det finns en oerhört kostnad med denna nåd som vi får förmedla till oss. Och därför måste vi alltid ha en relation till Golgata. Vi måste alltid gå till korset och se vad nåden kostade. Vilket pris det var för nåden. Nåden har ett pris. Det finns ju egentligen ingenting som är gratis. Det kanske är gratis för dig, men det är ju inte gratis för han eller hon som gav gåvan. Det kostar ju någonting. Alla saker har ett pris. Allting kostar. Och frågan är, vad tycker jag att det är värt det här? Vad är en människa värd? Är en människa värd som ett träd? Det vill säga, hon är värd så länge det finns någonting jag kan få ut av henne. Vad är jag villig att liksom betala för pris för det här? Det bestämmer vilket värde jag sätter på den här personen. Det är så vi gör med värderingen. Men det är saker kanske inte är värt någonting för andra. Va? Men det är värt väldigt mycket för dig.
Jag tänker på det här. Vad är det människor kommer ut med när deras hus brinner ner? Vad kommer de springande med för någonting? Ja, det är ju sällan de kommer ut med platt-tv:n som de precis har köpt. Eller soffan eller något sånt där. Därför att det kan de bara åka till Ikea och köpa en ny. De kommer ut med saker som för andra inte betyder någonting. Som inte har något värde för andra människor. De kommer ut med gamla fotografier från farmor. Och de kommer ut med liksom saker de har gjort i slöjden när de var 10 år gamla. Som de har där som någon slags minne. Som inte betyder någonting för någon annan än just dem. Det finns ett affektionsvärde. Det är en koppling till den här saken. Jag har en relation till det här. Och så är det med värdesättning. Att vi har också en relation till det. Min mamma, vet du, hon hade en grej i sin bokhylla i hela mitt vuxna liv. Och den fick hon av mig när jag var 14 år gammal. Så skulle vi göra grejer i slöjden. Va? Det finns ett talesätt i Sverige. Säger vi så här. Är vår Gud i höjden, den här har jag gjort i slöjden. Jag ska aldrig glömma det där, för att det var så här, vi hade ju teckning där i skolan, va? Och jag vet inte, men den där läraren vi hade där, han fick något sånt ont öga till mig på något sätt. Jag förstår inte varför, men han hela tiden trackade ner på mig. Va? Och han sa till mig, Stefan, du är värdelös på att teckna. Du kan inte teckna, du är helt värdelös. Vilken underbar lärare, va? Han behöver komma till evangeliecentrum och få lite kärlek i sig. Men i alla fall så då, när vi skulle få betyg till exempel, så sa han så här, ja, för på den tiden hade vi nummer 1-5, va? 1 var sämst, va? Och 5 var jättebra. Och så sa han så här, ja, vi har ju den här betygsskalan här, det är nummer 1-5 här, men hade det funnits, jag sätter en 1 på dig, för att det är ju det lägsta vi kan ge här, men hade det funnits en 0, då hade jag satt det på dig, för du är helt värdelös på att teckna. Det var liksom den atmosfären som vi hade i den här klassrummet. Och en gång skulle vi göra såna här lerfigurer, va? Såna här olika grejer som man skulle göra med lite såna här glasyrfärg och stoppa in i brännugn och sådär. Och då tänkte jag så här, då ska jag göra till min mamma. Jag ska göra en bedjande farbror. Hon var ju pingstvän, vet du, och bad mycket och så där. Så gjorde jag en sån här försök till en sån här bedjande farbror. Men någonting hände där, men när jag höll på med den där och stoppade in den i ugnen och så där, den liksom sjönk ihop på något sätt. Då. Så det var bara som en påse på något sätt, va? Med lite svart över där, va. Så när jag tog ut den där ur ugnen, jag tänkte, vad blev det av det här, va? Och så kom ju läraren fram och tittade på det här och så sa han, vad är det här, så? Det är en bedjande farbror, så. Va? Det var det fulaste jag sett, så. Det var helt vidrig den här, så. Och jag la den där ryggsäcken och åkte hem, va? Och var ju inte så, var ju lite ledsen för det där. Och så kom jag hem till mamma, vet du. Och så säger mamma, jag har gjort en grej i slöjden till dig idag. Som jag skulle vilja ge till dig. Jaha. Och så tar jag fram den där. Och så säger mamma så här. Nej, men vad fint. Jag har aldrig sett något sånt här fint, va? Jättefint. Vad är det för någonting då? Ja, det är en bedjande farbror, mamma. Ja. Ja, men det ser jag ju nu här att... Ja, men det... Åh, vad fint. Du är en konstnär, Stefan. Åh, vad fint. Det var det finaste jag sett. Sen följde jag ju henne ända tills hon gick hem till Herren, va? Under hela mitt vuxna liv, va? Så hade hon en sak där bland alla sina tillhörigheter. Den som hon alltid liksom lyfte upp på en hög plats. Och den där saken, det var ju den där bedjande farbrorn. Och så fort jag kom hem någon och hälsade på hemma hos oss, så gick hon fram till den där och så tog hon fram den. Och så visade hon, titta här vad min pojk Stefan har gjort för någonting. Visst är den fin? Den är underbar. Och då kunde ju ingen annan säga någonting. Så, jo, den är ju fantastiskt fin det här. Vad är det för någonting egentligen? Men det ser ni väl, det är en bedjande farbror det här som han har gjort här. Den är jättefin. När hon gick hem till Herren så skulle vi samla ihop de här hennes tillhörigheter och så vidare. Då såg jag den där, va. Den hade hon hela sitt liv.
den var ju inte värd någonting för någon annan. Den var ju faktiskt inte speciellt fin. Men för henne så betyder det väldigt mycket. Hennes pojk hade gjort det där av hjärtat och så vidare. Och vi har ju grejer hemma hos oss som våra barn har gjort eller och så vidare. Vi sätter ett värde på saker, inte utifrån kanske andra perspektiv ibland, än just bara det att jag har en egen koppling till det här. Och när Jesus tittar på dig, så kanske någon annan tittar på dig och säger, vad är det här för någonting? Vad har katten dragit in här nu, va? Det gick väl an när du var 20 år, va? Och du fortfarande hade lite tänder kvar och lite hår och så här. Men nu, du vet ju hur samhället ser ut, va? Det är väl ingenting av det här. Men när Jesus tittar på dig så lyfter han upp dig och säger så här. Titta på det här. Det är det vackraste som finns. Titta vad fin den här är. Visst är den fin den här. Och vet, när Jesus säger någonting så kan ju ingen annan säga någonting. Och säga, jo, amen, halleluja, det var det finaste jag sett. Jesus sätter värde på saker och ting. Och han sätter värde på dig, va? Och det är därför som han vill utföra sitt verk i ditt liv. Och reparera det som har gått sönder. Kan du säga amen till det? Halleluja, amen. Jag vill ta det till ett annat bibelsammanhang också här, bara lite grann här i Lukas kapitel 6. Så har vi en annan berättelse här i vers 6. Och det står om Jesus, han gick in på sabbaten, så gick han in i synagogan, så undervisar han där. Där fanns en man vars högra hand var förtvinad. Vissen står det på norska. Jag tycker det är så intressant att Bibeln lyfter fram en detalj här. Hans högra hand var vissen. Varför inte bara han hade problem med en av händerna? Nej, hans högra hand var vissen. Sinne för detaljer. Och det är klart att för andra människor så kanske inte det betyder så mycket. Men för den här mannen så fanns det en hand som gjorde sig påminn hela tiden. Och det var den som inte fungerade. Han hade alltså då en hand, men handen kunde inte bidra med någonting. Den bara var där, den bara hängde där. Och den kunde liksom inte göra någonting för honom. Den här mannen hade ju säkert, precis som vi alla, kan lära oss att leva med saker och ting. Och få kanske ett okej liv. Alltså det går att leva med en vissen hand. Du kan komma långt på det. Och eftersom det var hans högra hand så hade han fått träna upp sin vänstra hand till att skriva. 80% av alla människor är högerhänta. Så förmodligen så var han också högerhänt. Så då hade han fått liksom skola om sig själv, träna upp sig själv på vänstern och skriva sitt namn med den. Och massa såna här olika grejer han fått lära sig. Säkert var han skicklig på att kunna också dölja den där högra handen. Alltså han hade lärt sig att leva med det där. Och nu satt han där i mötet, va? På den där sabbatsdagen där. Och Jesus kommer in där och direkt så ser han den högra handen. Han ser det som inte fungerar. Han ser det och han vill göra någonting åt det. Andra människor kanske skulle gått förbi det där och tyckt, ja men du har ju din vänstra i alla fall. Men du har ju liksom, det funkar ju liv, du kan ju gå. Va? Du har säkert ett jobb och du är kanske till och med gift och så vidare och så vidare. Men Jesus, han har sinne för detaljer i människors liv. Jesus bryr sig om det finns någonting i ditt liv som inte fungerar. Han vill sätta sig ner och hjälpa dig med det. Andra kanske tycker, ja, men du kan väl hanka dig fram med det här. Liksom, le på med det. Det funkar ju i alla fall. Var glad för det du har. Och visst ska du vara glad för det du har. Men Jesus, när han tittar på människa, så ser han vad han kan göra i en människas liv. Han tar fram mannen där i mötet. Och sen så tittar han på honom. Och så säger han till honom, sträck fram din hand. Och vi vet ju vilken han skulle sträcka fram. Och jag skulle här till slutet av mötet skulle jag vilja redan nu förbereda dig för att lyfta fram det som inte fungerar till Jesus. Vi är så vana för att kompensera, kanske till och med överkompensera. Men vi har någon brist på något område och så blir vi super liksom duktiga, flinka på något annat område i vårt liv. Men du vet, Jesus ser de där sakerna. Han ser att vi inte är hela. Han ser att vi inte är kompletta. Och Jesus säger, sträck fram det där som inte fungerar. Lyft fram det som är visset i ditt liv. Jag vet inte om det krävdes väldigt mycket mod av den här mannen att få göra det här.
Jag vet inte. Jag vet inte om det här var kopplat till någon slags skam i hans liv. Jag har ingen aning. Jag vet inte heller på vilket sätt han levde fram sitt liv. Jag vet inte det. Men jag kan räkna ut att det fanns ju många saker som den här mannen var begränsad i att göra. När han skulle bedja på kvällen kunde han inte sluta sina händer och knäppa dem som du och jag kan göra och be till vår fader som är i himlen. Han hade en vissa begränsningar. Det var många jobb han aldrig kunde ta. Det var liksom saker han aldrig kunde engagera sig i. Han kunde vissa sporter han aldrig kunde vara med i och så vidare. Och när man tittar lite överfladiskt på honom och så ser man ju honom där i mötet. Och så ser man, du är ju i alla fall här. Det är ju okej. Och jag skulle vilja använda just den här bilden till att tala till dig, min vän. Du som är här ikväll, det är kanske inte så att människor lägger notis till hur du har det i ditt liv. Men Jesus gör det. Han ser det, den vissna handen. Han ser det där som inte fungerar. Han ser de där sakerna i ditt liv. Och han är intresserad av att göra någonting med de sakerna. Och det som är så fantastiskt med det här, att då den där mannen står ju handen framme. Och då säger Jesus den där orden, så sträcker han fram sin hand till Jesus. Och då blir den lika frisk som den andra handen. Halleluja. Min vän, han gav honom inte en ny hand. Han reparerade den som var ödelagd. Jag börjar med att säga det här om hantverkare. Alltså det är fascinerande att se vad hantverken kan skapa. De kan ju skapa saker och bygga grejer och så vidare. Men det som är än mer fascinerande med hantverkare, det är vad de kan göra med sånt som har blivit ödelagt. Jesus är väldigt duktig, flink på att skapa nytt. Han kan de sakerna. Men du förstår, han kan också reparera det som har blivit ödelagt. Och sen finns det ting i ditt liv, min vän, som inte går att få nytt. Du sitter med en själ i ditt hjärta. Den kan du inte få ny. Det enda sättet för Jesus att göra någonting åt den, det är att reparera det som har gått sönder. Tror du han kan det? Det är klart han kan det. Sträck fram din hand. Han gjorde det. Och den högra handen blev då lika bra som den vänstra. Jag slog sönder min bil. Jag slog inte på bilen, men jag körde på grejer med bilen. Och så åkte jag ut till verkstaden med den där bilen. Och då jag är lite, håller på med bilar, så jag tycker det är kul med det. Men det här var över min förmåga. Så då åkte jag till verkstaden. Toppmodern verkstad, vet du. Med alla de här fantastiska instrumenten och allt så där. Jag var så fint där inne på verkstaden. Va? Så kommer verkmästaren ut och tittar på bilen. Och så går han runt bilen och så tittar han på skadorna på bilen. Så kommenterar han för sig själv. Så säger han så här. Ah, den där måste vi sätta nytt sen. Och så här får vi sätta nytt. Och där får vi sätta nytt. Och jag satt ju räkna i huvudet vad det här kommer att kosta, va? Så stoppar jag. Men du, kan du inte reparera bilen, så? Har ni inga plåtslagare här på verkstaden som kan liksom buckla ut de här grejerna? Och då säger han någonting som jag har följt med efter det sen. Då säger han så här. Nej, det kan inte vi på den här verkstaden. För vi har inte den kunskapen. Men kära någon, ni har ju en toppmodern verkstad. Och då säger han så här. De som hade den kunskapen, så här, de har gått i pension, så. Och vi tränger inte den kunskapen på den här verkstaden. Därför att det tar för mycket tid att reparera sakerna. Och tid är pengar, så. Så vi sätter nytt. Vi beställer delarna från Kina istället. Och sen så sätter vi nytt. Och det är ju för övrigt nästan bara plast på bilarna nu. Så, och då tänkte jag så här. Det är väl en sak när vi pratar om bilar. Men när vi pratar om människor. Vissa ting behöver man reparera. Den gamle mannen träffade en nygift ung gutt. Vet du. Mannen hade varit gift i 50 år. Med samma konen. Och den unge gutten, han tittar på den mannen, är så imponerad. Så säger han till den här mannen. Kära någon, alltså, hur har ni lyckats hålla ihop ert äktenskap i 50 år? Och då tittar den här mannen på honom och så säger han så här med glimten i ögat. Och säger, jo, du förstår, så att vi växte upp i en tid
då man var tvungen att reparera det som gick sönder. Nu är det halleluja moment här. Jag vet att saker kan gå sönder och så vidare. Men om själva grundtanken är att så fort någonting går sönder, då byter vi ut det mot någonting nytt. Då finns det många saker, många värderingar, säger vi i Norge, värderingar, många värdefulla saker som går omkull. Vi lever ju en tid då det verkar som att det handlar bara om att bara köpa nytt hela tiden. Vi konsumerar grejer. Och risken är, kan jag se i alla fall, att vi helt plötsligt börjar konsumera människor. Ja visst, du är med här, va? Inga problem med här nu. Så länge du kan leverera så är du med. Vet du. Men när du inte kan leverera längre, när det inte finns någonting kraft i ditt liv, när saker har blivit ödelagt, det är det som för mig berör mig så mycket när jag tänker på Evangeliecenter, hur de arbetar här. Men här är det människor som kommer som livet har slagit sönder, som fienden har slagit sönder, som samfundet har slagit sönder och som de själva har slagit sönder sig. Så en mängd variabler här. Och så ser med människor som kanske andra tycker det är ingen idé med det här. Va? Det är ju visset det här. Men du förstår, det finns det en Jesus som säger det är aldrig visset i mina ögon, därför att jag kan reparera, jag kan fixa vad som helst. Halleluja. Andra kanske inte kan det, men jag kan det och jag vill det, därför att jag tycker att det är värt att göra det, därför att en människa bär ett sådant värde för honom. Kan du säga halleluja till det? Amen. Upplevde jag att det var en liten applåd på vägen här? Jag upplevde det. Låt mig få bara ge ett bibelord till här. I Jeremia bok kapitel 18, du kan bara lyssna på det här. I vers 2 så säger Herren så här: stå upp och gå ner till krukmakarens hus. Där ska jag låta dig höra mina ord. Då gick jag ner till krukmakarens hus och såg att han arbetade på drejskivan. Och kärlet som han höll på att göra och lera misslyckades i hans hand. Har du känt dig misslyckad någon gång? Två gånger? Har du bilden framför dig? Ni säger pottermakaren, krukmakare säger vi. Drejskiva tror jag är samma ord. Det är en gammaldags, han gör krukor. Vem är krukmakaren? Rätt svar i kyrkan är alltid Jesus. Det är Jesus som är krukmakaren. Ja. Och då står det, då håller han på att arbeta med den här krukan. Vilken tror du är krukan då? Gör så här. Du är krukan. Så krukmakaren och krukan. Och då så, vad som händer, det är att då står det att då misslyckades krukan, står det på svenska. Kärlet. Då misslyckades kärlet. Krukmakaren misslyckas aldrig, men kärlet kan misslyckas. Av olika liksom, anledningar så kan någonting hända. Han kanske inte vill vara kvar på drejskivan. Han vill liksom snurra iväg och sticka därifrån. Då blir det ett misslyckande. Det kan hända saker som gör att själva kärlet, krukan, misslyckas. Och då står det så underbart här. Och det är hela Guds inställning till de här sakerna. Då står det så här. Då börjar han om och gjorde av leran ett annat kärl så som han ville ha det. Säg efter mig, så som han ville ha det. Ni har ju sjungit på svenska, ni kan säga, så som han ville ha det. Ja, halleluja. Men vad gjorde han om? Vad använde för material när han gjorde om det här då? Jo, han använde samma lera. Han använde samma kärl. Och det här har uppmuntrat mig så många gånger. Därför att ibland kan saker misslyckas. Nu när jag tittar ut över den vackra publiken här idag så förstår jag att det finns ju ingen här som vet vad ordet misslyckande är. Du har tagit på dig din liksom karismatiska blick här så att du ser så. Men jag kan din sort. Jag vet att du har också misslyckanden i ditt liv. Det finns inga perfekta människor. Det finns inga människor som aldrig misslyckas. Du är i gott sällskap här ikväll. Varenda en som är här i mötet ikväll, inklusive han som talar, misslyckas ibland. Så är det bara. Vi är människor och det händer. Och vi behöver inte göra så stor sak av det. Utan den stora saken av detta, det är ju när krukmakaren ser detta misslyckas.
misslyckanden så säger inte han, vad är det där? Det var det fulaste jag sett. Utan när han lyfter upp dig så säger han, jag ska göra en vacker sak av dig. Det här är värt, förstår du. Jag ska jobba och arbeta med dig. Du ska bli allting som jag har tänkt. Då gjorde han av lerkärlet en ny kruka så som han ville ha det. Halleluja. Hur många gånger ska han försöka då? Till dess att han får det som han vill ha det. Du säger, men kära någon, jag har ju misslyckats så många gånger. Ja, det spelar ingen roll. Krukmakaren ger aldrig upp. Jag sa, krukmakaren ger aldrig upp. Du och jag kanske ger upp, men det gör inte krukmakaren. Därför att han sätter sån pris på dig. Titta på din vän och säg så här. Han sätter sån pris på dig. Därför att det är ju så starkt det här. Den samma person som du nu tittade på. Den personen finns det bara en utav. Det finns ingen annan än just den personen i den personen. Och Gud har aldrig gjort, han har inte gjort någon säkerhetskopia, va? Utan Gud, han tog en risk. Och han gjorde bara en av dig. Och det kanske räcker, va? Men han gjorde en av det. Och för honom är det alltid värt att sätta sig ner och reparera det som går sönder i ditt liv. Han gör det. Det var en man som gick förbi en pottermakare. Så gick han förbi där och han höll på med drejskiva där och stoppade in den där krukan i ugnen och så vidare. Och när han kom då till den där mannen stod han titta på den där. Och så tog han in den där krukan i ugnen och så tog han ut den och tog han in den och tog han ut den. Och den här mannen stod och tittade på det här. Han tyckte det var så intressant. Och för att rätt vad det var så tyckte han att krukan var färdig och så stoppade han upp den på hyllan. Och så säger han till mannen efter ett tag, men du tar den där krukan och sen stoppar du in den i ugnen och sen tar du ut den igen och stoppar du in den i ugnen. Och så hade han ett spörsmål och säger, när vet du att krukan är färdig? Och då säger han så här, det är mycket enkelt. När jag stoppar in den i ugnen så tar jag ut den igen och så snäpper jag med fingret på kanten på krukan. Och när krukan sjunger för mig, då är den färdig. När krukan sjunger för mig, då är han färdig. Han la i min mun en ny sång. En lovsång till min Gud. Jag tycker det är en sån fantastisk bild på vad Gud vill göra i människans liv. Skapa den där tonen. Skapa den där sången. Skapa den där liksom, det där väljudet som kommer från ditt inre. Det vill Herren göra. Och inte först den där sången kommer. Den där sången som går till hans ära. Inte först det kommer så kommer Herren att säga att han är färdig med dig. Han är färdig när det är en ny sång i ditt hjärta. Kanske är det så ikväll i ditt liv att det sjunger inte. Kanske är det så i ditt liv att den sången är inte där. Kanske har det hänt någonting där det liksom blivit något ödelagt där. Kanske är det sån där mannen som sitter där i mötet med en vissen hand. Du kanske inte har en vissen hand, men du kanske har ett visset liv. Du kanske har ett liv som inte fungerar. Du kanske går igenom din livs största kris. Någonting annat har hänt i ditt liv. Och jag vet inte vad din omgivning, hur de ser på det här. Men jag vet en sak. Jag vet hur Jesus ser på det. Kanske omgivningen redan har gett upp på dig. Kanske liksom du själv redan har tänkt att det är ingen idé. Liksom. Det går inte det här. Men min vän, Jesus ger aldrig upp förrän han får det som han vill ha det.
Jag tror någonstans att du kan tänka tanken att Jesus kan reparera. Jag tror du det. Jag älskar den bilden. En del vill ha Jesus som en trollkarl. En magiker. Som bara sveper liksom och så. Jag har aldrig kunnat förlika mig med den tanken. Därför att Jesus, han gör riktiga under. Han gör under som fungerar i vardagen. Han gör handfasta saker. Han gör saker som där man kan säga, det var så här, men nu har det blivit så här. Det var sönderbrutet, det var ödelagt. Men nu är det helt. Nu är det var fruktan förut, nu är det frid. Jesus är en sådan. Och du vet att han är märkt av sitt arbete. Alla snickare är märkta av sitt arbete. De har en finger borta. De har en massa ärr på händerna. Och titta in i Jesu händer ska du få se. Det är en hantverkares händer. Han har sår i sina händer. Han är märkt av det arbete som han har utfört. Det är sådan Jesus är. Vad tränger Jesus? Vad tränger Jesus för att kunna reparera dig? För att göra det här enkelt ikväll och bara inte dra ut på det här för länge. Två ting. Nummer ett. Ge honom alla bitarna. Inte bara en bit. Inte liksom kanske den där biten som det gärna. Nej, han behöver alla bitarna. För att det ska bli ett sammanhang. Ge honom allt det där. Det du skammar dig över. Det som du tycker är värdelöst. Va? Jesus behöver alla bitarna. Ge honom allting. Håll ingenting tillbaka. Jag har sett det i upprättelsearbete. Att man ger honom nästan allt. Man behåller någon favoritbit för sig själv. Men du vet, Jesus tränger alla bitarna. Ge honom alla bitarna. Ikväll ska du få bara bära fram det där till Jesus. Ska få bära fram just det som är visset i ditt liv. Bara gör det, min vän. Kom ihåg vem det är som du kommer till. Du kommer till han som är mästare på att restaurera. Mästare på att reparera ting. Du kommer till honom. Som aldrig skulle förakta dig. Som aldrig skulle säga, kommer du nu igen? Du var ju här förra veckan. Men Jesus säger, kommer du nu igen? Välkommen. Hoppa upp på drejskivan här ska du se. Snart så börjar hjulet att snurra. Och så sätter han igång med sitt arbete. Han tränger alla bitarna. Nummer två. Han tränger tid. Men så kan inte Jesus bara fixa det här ikväll? Han bara liksom bara. Jo visst, han kan. Men inte du. Därför att materialet som man arbetar med är så skört. Men om han skulle bara göra ett snabbt verk med dig, snabbt verk med dig på de kanske mest sårbara områdena av ditt liv, så skulle du gå under i processen. Titta på en människa som en hantverkare som restaurerar gamla hus och gamla saker. Han måste vara väldigt väldigt, väldigt, väldigt känslig. Varför då? Därför att materialet är så skört. Va? Det är så lätt att det är böd. Och det finns bara den där grejen där. Det finns inget. Du går inte ersätta med någonting. Och det finns ting i ditt liv som är liksom på randen av att bara försvinna eller fullständigt bara bli söndersmulat. Jesus vet det. Och därför så när han sätter sig ner i ditt liv så bjuder han stressen och häktet och allt det där ut ur ditt liv. Och så säger han, är du seriös min vän? Vill du verkligen att jag ska reparera dig? För det här kommer att ta lite tid. När han säger, jag har all den tid som trängs. Frågan är bara, vill du ge mig den tiden? Eller vill du bara ha en quick fix och gå vidare med ditt liv? Eller vill du bli förvandlad? Förvandla de mästaren.
Och du förstår att när Jesus är färdig så har det kommit en ny sång i ditt hjärta. När krukan sjunger, då är den färdig. Vi har många människor som är krukor, men de sjunger inte. Fint människa är ikväll. Sången är inte där. Livet har inte återvänt. Men när Jesus blir färdig med dig, då går du vidare med en ny sång i ditt liv. Halleluja. Kolla marsha kandolorona. Halleluja. Amen. Halleluja. Ska vi stå upp tillsammans? Jesus, vi tackar dig. En kväll som den här, Jesus, så vill vi komma till dig, Herre. Och Jesus, vi kommer precis som vi är till dig, Herre. Jesus, du känner varje hjärta, varje skepnad, Herre. Du vet vad vi har med oss, Herre. Du vet vad vi lever med i våra liv, Herre. Du vet allt det där, Jesus. Och Jesus, vi bara prisar dig att vi får komma med alla bitarna, Herre. Vi får komma med alla ting till dig, Jesus. Och Jesus, jag tackar dig för den där personen nu som har precis fått det där beskedet. Ett besked som har bara slungat henne rakt in i fruktan. Det där beskedet som har fått honom att bara sitta ner och undra, hur ska det gå nu? Hur ska det bli nu med mitt liv? Jesus, du ser den personen. Herre, du ser också där andra ting har blivit ödelagt, Herre. Där det har blivit trasigt, Jesus. Tack för att du är den som är mästare på att reparera, Jesus. Tack för dig, Jesus. Och Jesus, nu vänder vi våra blickar till dig, Herre. Och vi bara kommer till dig, Jesus. Vi kommer precis som vi är, Herre. Och Jesus, vi håller ingenting tillbaka från dig, Herre. Utan vi bara säger, Jesus, gör det du är så bra på, Jesus. Skapa en ny sång i vårt hjärta, Herre. Inte en sång av vemod, Herre. Inte en sång av tungsinne, Herre. Utan en lovsång till dig, Herre. Och Herre, att våra liv skulle få bli, Herre, en lovsång till dig, Herre. Att när vi står inför dig, Herre, så av alla saker vi har varit med om, Herre, av allt det som du har fått göra i våra liv, Herre, så har det blivit till en lovsång till dig, Herre. Åh, Jesus, tack för att du kan göra det, Herre. Tack för att äktenskap ska få en ny ton, Herre. Åh, Jesus, att det mirakel ska börja ske, Herre. Därför att du är den som verkar, Jesus. Tack för det, Herre. Och Jesus, det finns människor här ikväll som bara känner sig så misslyckade, Herre. Och det är liksom förväntningarna och saker och ting som har varit, Herre. Men så blev det inte så, Jesus. Och det upplevs som ett misslyckande, Herre. Men i dina händer, Herre, så finns inte ordet misslyckan. Därför att du tar upp kärlet igen, Herre. Sätter tillbaka det på drejskivan, Herre. Och arbetar om det, Herre. Så att det blir så som du har tänkt, Jesus. Tack för det, Jesus. Prisar och lovar dig, Herre. Halleluja. Alla marsha kandolodoria. Åh, Jesus, vi prisar dig. Och skulle vi göra så här ikväll, att det är så många människor här ikväll, och skulle jag göra en inbjudan här, så borde säkert de flesta av oss gå fram. Därför att vi har alltid någonting som är visset i våra liv. Det är alltid saker i våra liv som vi strävar med, som vi kämpar med. Så vi ska göra det på det här sättet ikväll. Jag skulle vilja be dig att du bara, där du står, där du är nu i ditt liv, lyft fram dina båda händer nu och gör det bara som ett tecken eller en symbol inför Herren. Så lyfter du fram dina händer inför Jesus. Titta ner i dina händer nu. Öppna dina händer och så tittar du ner i dina händer. Och då har du en sida där i ditt liv, flera säkert, där du bara känner en glädje och du känner, åh, vad härligt det fungerar här och det går bra för mig här. Och här har jag lyckats med mitt liv. Jag är riktigt stolt över det i mitt liv. Absolut, har du det säkert så. Men så när du tittar i din andra hand så ser du att, ja, men här har jag misslyckats. Här har jag utmaningar. Här fungerar det inte alls lika bra. Kanske du har lärt dig genom livet att hålla undan det i ditt liv. Och vill gärna lyfta fram den där vänstra handen istället. Men du förstår, Jesus, han ser hela dig. Han ser allting i ditt liv. Och han önskar ingenting heller än att han skulle få göra sitt verk i ditt liv.
Så nu när du tittar i dina händer så tänker du på ditt liv. Tänk på det där som du upplever i ditt liv. Kanske du känner viss hopplöshet. Det kanske inte är du där. Det kanske är dina barn. Kanske dina barnbarn. Det kanske är din make eller maka. Det kanske är någonting annat som är liksom lite utöver ditt liv. Men det ligger nu i dina händer. Därför att du bär det här, du tänker på det här, du lever med det här. Och du bara känner den där plågan och du upplever kanske att det är som ett misslyckande i ditt liv. Håll fram det här inför Jesus nu. Håll fram det inför Jesus. Så ska jag alldeles strax be dig nu. Och där du står nu inför Herren, så ber vi tillsammans. Och jag kan bedja före dig så, och förestava, så ber du bara efter mig. Så leder jag dig i en bön här. Du får försöka hänga med på svenska här om det går bra. Ska vi be så här tillsammans? Jesus, här står jag med mitt liv. Jag tackar dig Jesus för allt som fungerar i mitt liv. Allt som jag är glad för. Allt som jag är stolt över. Tack Jesus för det. Men Jesus, jag har också ting som inte fungerar. Som är sönderknust. Som är ödelagt. Och Jesus, jag lyfter fram det inför dig. Jesus, jag ger dig alla bitarna. Jag ger dig allting i mitt liv. Håller ingenting tillbaka. Och Jesus, tack för att du vill investera i mitt liv och reparera det som har gått sönder. Jag lyfter mina händer inför dig. Jesus, ta över och gör ditt verk. Och jag ber Herre att en ny sång ska födas i mitt hjärta. En lovsång till dig Herre. Herre, jag är inte färdig förrän krukan sjunger. Krukan ska sjunga. Den ska sjunga till din ära. I Jesu namn. Amen. Halleluja. Jag vill göra mitt liv till en lovsång till dig. Där var ton som hylles till dig bär. Och idag vill jag leva var dag till din ära. Jag vill göra mitt liv till en lovsång till dig. Där var tonen en hyllest till dig bär. Jag tror det finns en ny sång redan nu i ditt hjärta. Bara sjung den inför Herren när du står nu. Bara var frimodig. Låt det bubbla fram där. Bara låt det sjung den inför Herren. Jesus, bara våga göra det. Men säg, jag har ingen sångröst. Det behöver du inte ha. Ditt hjärta är en vacker, underbar sångröst inför Gud. Halleluja. Sjung en ny sång till Gud. Sjung en ny sång till Herren. Sjung en ny sång till Jesus.
sjung en lovsång till Jesus. Halleluja, halleluja, halleluja. Prisar Jesus, prisar Jesus, prisar Jesus, prisar Jesus. Halleluja Jesus. Åh Jesus, jag vill göra. Jag sjunger någon mer sång sen, men bara en ting till. Om du känner så här i ditt liv att Jesus finns inte där. Han är inte i ditt liv. Han har inte varit i ditt liv. Du känner inte honom. Du har ingen kontakt med honom. Du har aldrig upplevt hur det är att få Jesus in i sitt liv. Han som ger hopp, han som ger ljus och han som skapar nya förutsättningar. Du har aldrig känna hantverkaren Jesus. Jag vet inte vilken idé du har om Jesus. Jag vet inte hur du tänker om honom. Men här innan vi slutar vårt möte ikväll så skulle jag så gärna vilja bedja med dig. Och vi ska göra det väldigt enkelt. Om du vill imitera Jesus och komma in i ditt liv. Om du vill säga ja till Jesus. Bjuda in honom i ditt liv. Kanske har du kommit till den där punkten som allihopa av oss kommer till ibland. Den där punkten som säger att vi är vid slutet av oss själva. Vi klarar inte mer nu, vi kommer inte längre nu. Vi kommer inte vidare nu. Alla våra resurser, all vår kapacitet, all vår potential, alla våra talenter har liksom tagit slut. Kanske du är där ikväll, jag vet inte. Vi ska be en enkel bön du och jag. Vi ska bara be till Jesus. Imitera honom in i våra liv. Bara säg Jesus, jag vill att du ska bli min Herre. Jag vill att du ska bli hantverkaren i mitt liv. Jag vill att du ska reparera en trasig själ, Jesus. Jag vill att du ska komma med din fred. Jesus, kom och ta över i mitt liv, Jesus. Herre, jag har misslyckats med mitt liv. Men Jesus, du är inte den som misslyckas. Tack Jesus för att du gör någonting nytt utav mig, Jesus. Vi ska be en enkel bön du och jag tillsammans. Och vi ber i hela kyrkan här. I hela hallen här. Och du som är här ikväll som vill säga ja Jesus. Jag vill bjuda in dig i mitt liv. Du ska be med mig nu. Vi ber så här. Jesus, Jesus, Jesus. Säg det. Jesus, Jesus, Jesus. Jag vill lära känna dig Jesus. Jesus, kom till mitt liv. Reparera det som är trasigt. Det som är ödelagt. Skapa frid i mitt hjärta Jesus. Bli min hantverkare. Jesus, jag tar emot dig. In i mitt liv. Tack för att du gör det. Tack för att du botar mig. Tack för att du frälser mig. Och tack för att du begynner ett gott verk i mig. I Jesu namn. Amen. Halleluja. Amen. Om du bad den här bönen så är det ett första steg för dig. Om du bad det från ditt hjärta och du menade vad du bad
så är det ett första steg. Bara fortsätt i den här riktningen. Shame inside.